jag försökte vända tillbaka och så fick jag en liten dålig touch och sedan så... Ja, så blev det som det blev. Det var liksom ingenting planerat och ingen blev bara... Och det lyckades den här gången, men det är ingenting som jag ska bygga vidare på. Kommer in här istället till Hussein! I mål! Kirsioglu ska få skjuta från den här distansen. Det har han gjort en gång i sin karriär med lyckat resultat. Så nu går den här gången. Kennedy med skottet. I mål!